Senare. Hej. Vad ska du sjunga idag? Resolution med Matt Corby, tänker jag. Mm. Varsågod. Varsågod. Tack så mycket. I'm giving up this whole life, this whole me. Call it out like a family. Instead I bide my time and I get it right. Until the rubber leaves the room. She said don't lie, so I made the truth. It seemed like a lie to even you. Control your fear, it's clear. You don't know where I'm going to. Alltså, du Ludvig, du vet, jag tycker inte man ska stå och sjunga skivbackar egentligen. Man ska nog få stå på en riktig scen och sjunga. Man ska ha riktigt reverb bakom sådana grejer och bra mikrofon och tycker gitarr och sådär. Och sen, sen i håret blir alltid lite snyggare om man inte driver av sig en sån där hjälm det första man gör. Och så är det. Jag tycker alla de omständigheterna tycker jag var jävligt fel. Liksom, ja, visst var det bättre här? Det är inte så maskerande dåligt håll. Ja, det är klart det är bättre. Klart ska gå till slut och det. Så jag ger mig. Yes, Alexander Bard hade fel. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack ska du ha, Ludvig. Tack.